primer så att hela sminket så håller hela dagen. Och det tar jag bara med en foundationborste och lägger över hela ansiktet. Sedan så tar jag min Garnier BB Cream och den är väldigt lätt och så, inte jättemycket täckning och sånt där. Och därför tycker jag den är bra för vardag. Och till den använder jag min Elf Stipple Brush. Applicerar jag bara den över hela ansiktet och så. Och den här använder jag liksom inte varje dag, utan det är ibland när man har lite mer tid och hinner liksom lägga på lite mer liksom. Men ett måste är min Garnier Roll-On Anti-Dark Circles Concealer. Den använder jag alltid för att få bort mina mörka ringar. Och jag har såna här streck under ögonen, men det är bara lite mer hud. Och det har vissa, och jag är liksom en av dem. Så det är liksom alla typ påstår att det rynker eller någonting, men det är det inte. Utan det är bara lite extra hud man har där under liksom. Ni fattar nog kanske, eller kanske inte. Antingen använder jag det pudret som har färg, eller det som är så här transparent. Jag brukar välja mellan dessa två pudrarna, för jag vet inte riktigt vilken jag vill ha varje dag. Men det brukar variera. Antingen tar jag en med färg eller en som är bara helt transparent men sätter sminket liksom. Men jag bestämmer mig för att ta den med färg. Och då använder jag bara en stor fluffig borste och lägger det över hela ansiktet för att sätta hela basen. Detta är bara ibland, alltså inte alls ofta, men då lägger jag mitt Rimmel London Bronzer. Och detta är inte så jättepigmenterat, så därför gillar jag att använda det till skolan. Och då har jag en snedställd borste, eller snedskuren vad man nu säger, och applicerar på kindbenen. Sen så brukar jag blanda ut lite med en lite fluffig borste så det inte blir så skarpt och sånt här, för det är ändå ut skolan. Sen så brukar jag ta min Too Faced Natural Eye Palette och då brukar jag ta Velvet Revolver. Och den använder jag för mina ögonbryn, så då bara borstar jag igenom med en snedställd eyelinerborste. Sedan så brukar jag ta den här ljusa färgen som heter Heaven och den brukar jag lägga som en highlight på brynbenet. Sedan så tar jag mitt Eyebrow Fix från H&M och detta tycker jag är väldigt, väldigt bra. Och det lägger jag på ögonbrynen så att de håller sig på plats hela dagen. Sedan så brukar jag ta min Kajal för Isadora i nummer 56 blond. Detta tar jag också så här ibland när jag hinner. Och den tar jag på vattenlinjen för att, så att man ska se lite mer pigg ut i skolan liksom. Sedan så böjer jag ögonfransarna. Ja, jag brukar använda någon eller några utav de här mascarorna. Det är väldigt svårt att välja, men det är liksom, jag använder massa olika mascaror varje dag så att man tar slut på dem. Men idag så använder jag min Colossal Volume Express Cat Eyes och The Rocket. Då applicerar jag först den längdmascaran, alltså The Colossal Cat Eyes. För den har mest längd och inte mycket volym. Och sedan så tar jag The Rocket som har bara volym. Och så brukar man alltid göra med mascara. Först tar man längden, sen tar man volymen. Glöm inte nederfransarna. Sedan så
tar jag alltid mitt Babe Lips som har en rosa fin färg. Det är jättebra på läpparna för det är så mjukt och ja, men det blir, alltså läpparna blir verkligen jättemjuka och det behövs för jag är jättetorr. Men nu har ni fått se hur jag brukar sminka mig till skolan. Det är lite variering som ni märker. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå!